Va? Vad sa du Sakira? Nej, jag kom fram nu. Buss och truck. Ja, visst. Jaha, var de nöjda eller? Nähä. Vad? Sakira. Ser upp. Ja, nej. Det blev lite långtråkigt för dem. Ja, men jag gjorde det de brukar äta. Banana split. Så klart. Ja, då. Ja, jag lärde in här. Vi är på väg till Dorotea, ja. Ja, det är något gods. Från Bauhaus. Ja. Få hälsa dem då. Hälsa dem då. Hörs. Ja, oh, Sakira syrran har satt i barnvakten. Oh. Ja, det förstår de. Och det kan ju vara pisstråkigt att liksom bara gå och glåma på lastbilar hela dagarna. Men visa runt dem där i maskinparken. Dofen, han var ju fram. Han har visat en del skiftnycklar och grejer. Ja, det kan ju vara lite tråkigt när det inte finns wifi alltså. Så är det. Ja då. Men nu är det lite... Ja, det är lite pirret. Man är liksom på fiendeland nu. Söderhamn, alltså jävla. Alltså här är ju Broberg näste nummer uno. Jag drog ju på mig här nu. Det gör jag jämt när jag ska till Söderhamn. Halsduken. Det är det för fan. Yes. Jävlar vad sur de blir då. Det är väl dags att köra igång nu. Kommer upp till Dorotea någon gång. Och sen, jag vet inte om ni har sett. Men jag har ju. Ja, ni vet ju. Det är köra lastbil idag, va? Det är ju liksom. Det finns ju vägpirater. Ta med fan överallt. Så det är. Blir det så att man blir stoppad av någon. Ja. Typ undervärden eller någonting. Då gäller det att kunna försvara sig. Så jag har ju fått den här av pillen. Samurajsvärd. Det är bara trä, men alltså det surde man på bra nog med när, vet du. Nu kan ju klyva vem som helst. Han var ju med i Lillbos samurajklubb. De är helt vriden om alltså. Fy fan, jag var dit en gång. Så jag skulle hämta pillen. Gick ut i bilen där stod och vrålade. Pillen! Har du samuraja färdigt? Då kom han i full mundering och jagade mig. Så det, hörru du, ge fan i det där. Så jag bar iväg i träskor i hela helvete. Han tänkte stycka Majan. Ja, enligt han då. Enligt hans utsago så var det inte alls så. Men jag har den här jäveln utifall det skulle bli något. Tjafs efter vägen. Styck, jag har ett samurajsvärd. Så är det. Ja då. Ja, nu är han inlämnad i alla fall. Juvelen. Får se när de var här för någonting. Ingen aning, sa jag. Broms har jag aldrig haft heller, så bromsklockan är väl inte att prata om. Men sen kan det vara luftbälgen och. Ja, det är det som håller fjädringen på själva lasten. Får se då. Skulle vi ta en 3-4 timmar? Ja, de är grym här, vet du. Det går ju skitsnabbt alltså. Kan väl gå ut till verkstaden och kolla? Men skaplig, totalmäktig verkstad det här är då. Nu ligger han i Lädofen då. Han skulle inte haft en suckan om han var här under en lastbil i alla fall. Är det intressant att se? Dofen är ju som han är han, men han är ju grön, jävlig och mek alltså. Men frågan är om han skulle platsa här. Det är ju... Ja. Det skulle bli svårt för han att här. Våran gode vän, om man säger. Jag vet inte om ni såg det, men det var väldigt mycket bussar som var upphöjda i taket där. Upphöjda till skyarna, om man säger. Men aldrig. Jag är en tracker, jag. Ingen jävla busschaffise. Fy fan. Jävla lowlifers. Tyst, det är Patricia. Vänta. Tjena. Ja, jag vet. Jag har ringt 20 gånger. Är det hemma eller? Ja, du, tystnad. Vet du vart jag är någonstans då? Söderhamn. Jo, det är säkert. Jag är på... Va? Jag är på upphällning? Nej. Nej, jag är här med lastbilen och en valsing med luftbergen. Broms. Är det hemma? Kikar över, ja. Kommer ta en 3-4 timmar det här. Jo, det är säkert. Nej, det är inga problem. Här kommer jag. Hörs. Patricia. Nilsson. Men sutt, vilken lägenhet du har då! Va? Ja. Jesus Christ, vad är det här inne då? Sovrummet. Va? Men det ser jag väl! Sovrummet, Patricia! Jaha, är det här du sover då? Ja.
Fy fan vad mäktigt. Ja du, i den här sängen har det väl hänt både det ena och det andra, tänker jag. Både ditten och datten. Men snälla någon, Patricia Nilsson. Vilken mäktig säng du har där. Men kolla här där. Men halli hallå. Kyss med rövhörde, what a view alltså. Vilken utsikt. Snälla någon, nu blir man jealous. Vad fan du säger till buss och truck ju? Ja. Va? Hur ofta står du här och räknar lastbilar om dagarna om man får fråga? Ja, aldrig typ. Men sluta ljug, Patricia Nilsson. Snälla någon, det är hur många modeller som helst som susar förbi. Jesus Christ! Ja då, nu längtas man i alla fall till bandysäsongen drar igång på Svenska Fönster och Arena. Då kommer man vara där. Stå i klacken och total dominera i alla fall. Jag kommer på några nya hejaramser nu alltså. Vill du lyssna eller? De är totalmäktiga. Jag förstår om det ryks med, men du får fan hålla käften för de är inte inövade riktigt än. Men lyssna, så får du avgöra vilken är bäst. Vilka jag ska presentera för Red Farmers. Är du beredd? Men helvete, är den upp och ner eller? Ja. Jesus fan att det börjar tappa sig på en gång. Alla fall, shit. Ja men tänk dig själv när jag står mitt i Red Farmers. Alla bara flyttar på sig för de fattar ju att den där jäveln har ju totalmäktiga här i ramsarna. Nu gäller det att hänga på. Ja, lyssna på den första som jag kommer på nu. Edspin, åk nu ut på plan. Hoppas ni får en bra dag. Gör även mål. Mål, alltså mer än tre. Utifall det andra laget har gjort typ tre, då måste ni göra fyra. För fyra mer än tre. Heja byn, Edspin. Ja, är du beredd? Alternativ två. Edspin är en by. Jo du. Vi kommer kämpa fast vi är trötta. Kämpa på i stort gäng. För vi är ändå ett stort heja byn i eviga väder. Nu kommer tredje alternativ i alla fall. Den är rakt inte klar heller än. Men den är ändå på gång. Lyssna nu. Gärna nu Patricia Nilsson. Edspin, ni är ju ett lag. Edspin är ett lag. Alltså helt seriöst, jag ska iväg på yoga. Yoga? Men snälla någon, du är helt jävla vrickad ju.